Nordic Hardwares bevakning av IFA 2014 presenteras av Huawei och Edelgren. Acer Aspire R13 Convert. Det är faktiskt den häftigaste hybriddatorn vi har sett hittills på mässan. Det är en 13 tums ultrabook till synes, i varje fall på håll. Kommer vi närmare så ser vi att någonting är lite speciellt med den här. Skärmupphängningen är ganska unik och Acer har hittat på det häftiga namnet Easel Aero Hinge. Tanken är här att du har en 360 graders upphängning av skärmen. Som ni ser här så kan man rotera den 360 grader. Ni undrar kanske vad fasen ska jag göra det för? Tanken är att du ska kunna använda den här datorn på olika sätt. Det är det som är grejen med den här hybrid- och convertible-lösningarna som vi har på marknaden idag. Just R13 Convert har den här ganska unika funktionen att du kan ha skärmen sittande på det här sättet, stå och skriva ovanför datorn och göra det utan några större problem. Skärmen sitter bra, den rör sig inte och faktiskt ett läge jag tycker är ganska spännande om du behöver stå någonstans vid ett lägre bord eller liknande. Annars så har vi givetvis tabletläge. Du slår ihop skärmen, kan ha den mer som en tablet och det finns såklart stöd för touch på den här 13-tums skärmen. Det finns även då en 14-tums variant här. Slår du upp skärmen så kan du köra i så här filmläge som jag vill kalla det. Du sätter upp den här och kan titta på en film liknande. Du kan köra tältläge eller så kan du givetvis då bara ha den som en vanlig bärbar dator och slå ihop den så här. Det Acer har lyckats bra med att hålla ner måtten på den här datorn trots att man har fått då implementera så här speciell skärmupphängning och det känns ganska lätt och hyfsat tunn ändå. Vi har tyvärr inga konkreta uppgifter på det här men vi ser man har även fått in USB, HDMI-portar och liknande. Det som i övrigt är värt att nämna är att skärmens 13-tums panel finns i två utföranden. 1080p eller då en högre upplösning med 2560x1440 pixlar vilket bör räcka för de allra flesta. Tittar vi i övrigt på designen så ser vi också att du får ju en lite bredare 13-tums dator än vad du är van vid för att få plats med den här skärmupphängningen. Men vi måste ändå säga att vi gillar vad den här ger för möjligheter när du kan vrida och vända på panelen på det här sättet. Och den gör det på ett bra sätt med bra kvalitetskänsla och det gäller även tangentbord och hela datorn i sig. Den känns kvalitativ. Tittar vi på alltså själva specifikationerna i maskinen så är det Intels Core i3, i5 och i7-processorer. Upp till 8 GB RAM. Vi har även hårddiskutrymme. Kan du få upp till 2 stycken SSD-enheter i RAID 0 på upp till 1 TB. Då lär det kosta en del, men det finns i alla fall den möjligheten. Och när vi pratar om kostnader, det kommer faktiskt att börja redan på $899. Då blir det då givetvis med en 1080p-skärm och lite sämre CPU och lagringsmöjligheter. Men ett bra ingångspris för en så här pass spännande convertible. Just den här modellen ska dyka upp i november månad och för den som vill ha en ultrabook som du kan vrida och vända skärmen på lite hur du vill så är ju Acers nya Aspire R13 Convert ett riktigt intressant alternativ.